Under vintern bygger vi GAIS med befintliga och nya spelare. För att en grupp med många individer ska bli en enhet behöver vi jobba hårt. Lyckas vi inte med det så lyckas vi inte på planen heller. Att komma iväg på ett träningsläger ger oss förutsättningarna för att nå dit vi vill. Där skapar vi gruppen och laget som tar oss till segrar. GAIS behöver er hjälp. Bidra på gaisare.se.